Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom beskriva, troliggöra och bevisa. Egentligen det finns ingenting att gå igenom i den här, men en sak som jag kommer att påpeka är att vilka nivåer vill ni lösa en problemlösning? Problemlösningsuppgift då. Så här matematik handlar ofta om att hitta mönster, visa samband och dra slutsatser. Att visa att ett samband är riktigt kan vi göra på flera sätt. Enklare sätt ger lägre kvalitet och mer generella sätt ger högre kvalitet. Som vi ser här, vi har A, B och C. Eller kanske om man kan tänka på nationellt prov. Så det här är E-nivå. Och det här är C-nivå. Och det här är A-nivå. Vad är skillnaden mellan dessa? Jo, beskriva ett samband med ett enskilt exempel, bara ett exempel. Upprepar man dem i 2-3 gånger eller mer så får man motivera ett samband med fler exempel att troliggöra. Och den högsta kvaliteten då är att bevisa att sambandet alltid gäller genom att ge en allmän lösning helt enkelt. Ska vi ta ett exempel? Vi ska studera dessa tre. Lösning. Följ instruktionerna säger här i rutan. Tänk på ett tal. Så Jesper tänkte på talet 4. Och sen dubbla talet gjorde han också. Lägg till 20, det gjorde han också. Dividera med 2, det gjorde han också. Resultatet blir 14. Jag tänkte på talet 4 och resultatet blev 14. Ser ni kommentarer? Jag skulle kunna att det här är rätt. Det gör det här nu. Men i sexan där. Beskriv ett samband mellan talet och resultatet. Det finns ingen samband. Ska vi titta på Petrus lösning? Petrus valde 4, 6 och 9 och fick 14, 16 och 19. Så vi säger så här. Resultatet blev alltid 10 mer än talet jag tänkte på. Då är det lite högre, därför att sexan är bra beskrivet här. Det alltid säger han. Men jag är lite tveksam därför att det är bara 3 stycken han har gett. Men Armandes lösning till och med kan vi se att jag väljer talet x. Det är vilket x som helst eller vilket tal som helst. Dubblera den så blir det 2x. Sätta på 20 eller lägg till 20 så blir det så. Dividera med 2 så får man 2x. Så får man x plus 10. Sexan då, resultatet blir alltid 10 mer än talet man tänker på. Och det här är allmän lösning, så du kan bara sätta in x är 4 eller 6 eller 9. Så det gäller det. 15 gäller det också. Så det är därför att på nationellt prov, när ni gör ett prov, så tittar vi enligt Skolverkets anvisningar. Ibland så finns sådana uppgifter som 3, 3, 3 till exempel. Det betyder att ni får 3 poäng om ni har gjort bara den här. Ni får 3 och 3 om ni har gjort hela den här. Och ni får 3, 3, 3 om ni har gjort... Nej, förlåt. Jag har sagt fel nu. Ska bara sudda lite. Om ni har gjort på det här sättet så får ni 3 och 3. Så. Här är 3 bara 3, 0, 0. Så. Men om ni gör på det här sättet så blir det 3, 3, 3. Ibland, mycket, mycket bättre också om ni testar först. Och sen skriven på Armandes sätt. Då är man verkligen övertygad. Som lärare är verkligen övertygad att ni vet vad ni gör. Ska vi titta på ett nationellt prov. Vad heter det? Uppgift nu då. Basen i en rektangel ökar med 10% och höjden minskar med 10%. Ska vi titta först. Jag ska bara rita lite här. Om jag kallar den här basen som är x
och höjden som är i. Så den här blir det 0, när basen ökar. Okej, förlåt. Den ökar ju. Så blir det 1,10x. Den ökar med 10%. Förändringsfaktor, hoppas att ni kommer ihåg. Och vad heter den då? Minskar med 10%, så vi har 0,90i. Och frågan här, ett av följande påståenden är sant. Undersök vilket det är. Motivera ditt val med beräkningar och eller figurer. Så jag har gjort figurer och lite här nu då. Placeringar. Orien ändras inte. Så orien på den här är x och y. Och orien på den här är 0,1,1 multiplicerar 0,9. Så får vi 99 med 2 decimaler. Så har vi 0,99 x och y. X, y. När vi multiplicerar basen och höjden. Om arean blir större eller mindre beror på sidornas ursprungliga längder. Nej, det går inte. Den här går inte. Den här går inte. Arean blir alltid mindre. Här är det. Som det ser. Det har blivit mindre. Så det är okej där. Arean blir alltid större. Det är inte det heller. Och här är det motivationen som vi har haft. Det är väldigt, väldigt enkelt. Och det är lite allmänt till och med. Ska vi titta hur andra gör det då? Till exempel Sofie säger så här. Om man tar 150 då. Blir det 110, blir det 45, så får vi att 4950. Den andra blir 5000. Arean blir alltid mindre. Gav ett exempel. Den här är E-nivå. Okej? Så vi har dragit rätt slutsatser sådär, men har bara undersökt den med ett enda exempel. Den undersökning visar bara ett påstående är sant för just denna rektangel. Evas lösning, säger vi. Jag undersöker tre trianglar, så gör hon med tre trianglar där. Ser vi att den blir mindre och mindre. Arean alltid blir mindre. Och det här är lite sin nivå. Och Annas lösning, så har man använt B och H. Jag har använt X och Y. Så ser man 99 där. Arean blir alltid mindre, den minskar alltid med 1%. Den algebraisk metod är generell. Det vill säga att den visar att påståendet gäller för alla möjliga värden på B och H. Så ni ser att det blir lite högre. Så när du gör dina lösningar. Om du gör bara ett exempel. Du får då. Och det är rätt naturligtvis. Och drar rätt slutsats. Så får du bara E. Men om du gör. Med flera exempel, så får du lite högre kvalitet på din. Men om du väljer att använda generell lösning, till exempel algebraisk lösning, då får du den högsta kvalitet av din lösning. Och det är, ni är olika, elever är olika. Kanske några nöjer sig med bara E. Några kanske försöker att göra till C. Några kanske verkligen eftersträvar A-nivå då. Så lycka till. Jag ska gå igenom alla uppgifter i boken igen. Och jag ska försöka att lösa den i E, C och A-nivå om det går.